Ja, gör det nu. Testa att landa på fötterna då. Okej. I luften. Kan inte. Jo, men du måste ju öva så att du klarar det. Åh, det var nära. Träna, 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 träna. Åh, det var bra. Det gjorde det. Jag gjorde 2 volter i luften. Ja, 1,5 i alla fall. Ja. Ja. Grymt. Det är bara hårda bubblor. Men det är sand. Jaha. Varför det rosa då? Det är ett instrument som mäter tid. Och så har de gjort det rosa för att man ska se det. Det ska egentligen vara... Fram med Kristi, kom hem till karusellerna. Kristi, gå till karusellerna. Såg ni det stora hoppet? Jättehögt.